Idag är det onsdag, klockan är 7:15 på morgonen. Jag har precis varit på promenad med min hund. Jag har sminkat mig, tagit på mig träningskläder. För idag så kommer min syster Caroline hit. Vi ska äta frukost och sen ska vi gå och spela squash. Jag har aldrig spelat det. Ni får gärna kommentera här nedanför om ni har spelat squash någon gång. På frukostbordet tänkte jag ha en smoothie. Och hon ville gärna ha en macka som jag har gjort en gång, som ni också sett. Jag kan lägga in den här. Det är en rostad macka med avokado, äggröra, tomat, chiafrön. Jag tror det var det som var på. Och en smoothie, juice. Jag tänker att jag börjar med smoothien. Nu har jag tagit fram vad som ska vara i smoothien. Så jag tänkte ha yoghurt, blåbär. De har vi plockat själva nu i somras. Och de är så himla bra att bara frysa in. Så det har jag kvar. Så jag tänkte ha blåbär, banan. Lite yoghurt. Den här från Kiano Berry Glow. Ingefära, inte hela självklart. En liten bit av den. Lite chiafrön och havredryck. Så det gör vi. Nu är smoothien klar. Den blev jättegod. Så nu ska jag göra mackan, tänkte jag. Då ska vi ha avokado, tomater, mackan ska jag ta fram. Mackan. Rörost. Smör. Vi ska ha juice. Var det mer chia fram? Det var så kul, den gången jag gjorde en sån macka, det var jag improviserade bara och liksom la på lite vad jag kände för. Och sen så la jag ut den på story. Och då skrev Karo och bara, gud vad god! Jag vill också smaka, kan du liksom, kan vi äta frukost tillsammans? Så nu ska vi göra det! Yay. Just ägg! Nu ser jag hennes bil som kommer nu. Okej, den kanske går. Nu ska vi spela squash. Så roligt. Jag har aldrig gjort det här. Vad skulle man ha gjort en sak? Ja, precis. Det är fel här nu.
bra. Hur går det, Sofie? Det går bra. Jag tror inte vi riktigt förstått reglerna. Står inte reglerna här då? Jo, men ska man byta varje gång vi står? Vem vinner då? Jag. Om inte jag har fel för mig så är det inte 1-1. Vi kör då. En sak jag länge har velat göra är att testa AirUp. Alltså, så himla smart. Många av er vet säkert vad detta är. Och det är ju en vattenflaska. Och så får man med, inte smaker, men dofter som gör att vattnet smakar. Eller man tror att det smakar, men det är doft. Så den ser ut så här. Och jag köpte en sån här svart. Och jag blev väldigt förvånad, för den var väldigt fin tycker jag. Rejäl. Och jag tänkte att vi skulle testa lite smaker. Eller dofter. Okej, den ser ut så här. Och så tar man den podden man vill ha. Och det här är lime. Den har jag dock testat redan. Och man sätter ner den och så ska man dra upp den så här. Den gillar jag. Den gillar jag väldigt mycket. Den känns fräsch. Här har vi cherry cola. Den var helt okej. Jag vet inte om det är så att när man öppnar en sån här podd, om den tappas, alltså doften. Eller om det är när den används här så att den liksom försvinner. Men vi får se. I alla fall, lime, ja, den tyckte jag var god. Cherry cola, helt okej. Cherry tyckte jag luktade väldigt mycket. Så det är om man gillar den så tror jag absolut man gillar den. Oj! Passionsfrukt. Mango, eller? Kolla vad det står. Jag har slängt den. Men jag är ganska säker på att detta är passionsfrukt och mango. Tror jag i alla fall. Vi testar. Jo, men jag känner passionsfrukten. Det kanske är jättedumt att öppna alla. Försvinner doften? Nej. Det kan vi göra. Oj! Ja, persika luktade. Persika. Det var dumt att jag slängde det. Jag köpte sån här, en orange och en lila. Och där bak står det vilka det är. Men på den orangea slängde jag förpackningen. Det var lite synd. Men det här är persika. Vad kan det vara? Kan jag testa? Det som är bra med det här är att man får i sig mycket vatten. Men gud, vad är det här för smak? Jag måste kolla på deras hemsida. Aha! Det är iste persika. Ja, men jag sa persika. Det sa jag. Sen när William kommer hem ska jag få be han smaka på alla också och se vilken han tycker godast.
Okej. Detta är cassis, heter det. Jag vet inte vad det är. Är det svarta vinbär eller någonting? Så ser den ut. Det var nog den jag tyckte om minst, skulle jag säga. Jag hade nog sagt lime först. Sen är det den här med persika iste. Sen är nog passionsfrukt, mango. Och sen är det körsbärkola. Och sen är den här cassis. Hade jag sagt i alla fall. Men alla tycker ju så olika. Det är det som är så roligt. Alltså jag har 5 till. Där är det cola, vattenmelon, orange. Jag vet inte om det är Fanta, kanske typ så. Smakar lite mer Fanta. Sen har vi äppel och pineapple. Alltså jag älskar ju alla de här. Så jag tror att jag kommer tycka om den här också. Men jag tänker att jag kanske inte ska öppna det sen nu. Utan det kan jag ta längre fram i en annan vlogg. För jag tänker att jag kanske får använda upp de här 4 eller 5 först. För jag vet inte om man öppnar de här om de tappar doften då. Eller om det inte gör någonting. Om ni vet så får ni gärna kommentera. För då kan jag öppna den här utan att det spelar någon roll. Men då kanske jag lägger ner de här igen. Men det var kul, alltså. Vilken grej. Så häftigt. Så då. Det var ju kul att testa den här AirUpen. Jag tänker att idag ska jag bara fortsätta jobba här hemma. Sen imorgon så ska jag vara på Shine mellan 12 och 6. Och tänkte jag att ni kanske får hänga med lite på Shine. Kanske packa någon order och ska visa hur butiken ser ut just nu. För det känns som det var ganska länge sedan vi filmade där inne på Shine. Jag stänger 6 och 6:30 ska vi på en föreläsning. Jag, Isabel och vår mamma. Vi ska på någon hälsoföreläsning. Om hur man kan liksom må bättre och ja. Vi får se vad den föreläsningen handlar om. Det ska bli superroligt. Så jag tänker att ni får följa med mer imorgon. Idag är det torsdag och jag är framme på Shine. Nu ska ni få följa med när jag packar 2 stycken beställningar. I ena beställningen så är det ett selenittorn. Ska se vilken jag ska välja. Den här var ju riktigt cool. Den tar vi. I nästa beställning är det en silverkedja och 2 stycken hängen i ametist. Silverkedja i storlek 45. Så vi har ju 3 olika storlekar, 40, 45 och 50. Så är det 2 stycken ametisthängen i silver. Då börjar vi med den här beställningen. Så då har jag tagit fram hängena och kedjan. Och i varje beställning får man med sån här kort där det står om kristallen. Och så kedjan. Sätter på ett shine-klistermärke. Så, och så skickar jag med ett tackkort. Your gem. Thank you.
Och vi har alla hjärtans dag rea. Så vi har lite på rean här som man kan köpa till 25% billigare. Och det finns på hemsidan också. Så här ser butiken ut. Och som många av er redan vet så har vi fått tillbaka vår kristallautomat. Här är en massa trumlade. Det är så himla fint med de här färgerna här. Och sen har vi mycket smycken där. Vi har affirmationskort, armbanden och lampor, ametistkluster, sterling silversmycken, spetsar och torn. Och idag så kommer vi få en leverans. Isabelle skickade precis till mig att leveransen kommer idag. Och det är armband, det är citrinarmband, rosenkvarts, ametist och ja, allt möjligt. Vi har fått in jättemycket nytt, eller nytt, påfyllning av saker som har varit slut. Och jag tror leveransen kommer ganska snart. Och då kommer ni få se när jag öppnar leveransen. Alltså det är typ det bästa. Jag älskar att öppna en leverans och bara få kristall efter kristall. Även fast det inte är mina. Så det är så himla roligt att bara öppna. Så leveransen kommer nu. Det var en bil i alla fall som den ska komma med. Som åkte förbi. Och han åkte lite sakta så jag tror han kom hit. Älskar leverans. Nu ser jag inte bilen. Hoppas han vänder. Hallå. Jo, nu vänder han. Nu ska ni få se mig öppna den. Oh my god, det är leverans! Nu öppnar vi den. Vi har salvia. Som har varit slut väldigt länge. Vad kan det här vara? Ser ni vad det är? Rosenkvarts armband. Oh my god! Så himla fina. Det är rosenkvarts armband. Okej, vi kollar vad vi med här. Det är svårt att göra med en hand. Så. Oh my god, vad tror ni detta är? Det är citrinchipsarmband. Alltså de här rosenkvarts är så populära. De är jättefina verkligen. Jag älskar dem. Vad kan detta vara för något? Jag glömde av att vi beställde den här. Alltså. Kan ni gissa vad det är för något? Jag kan säga att detta är en grej. Skriv i kommentaren. Kommentera nedanför vad ni tror detta är. Och så får vi se när jag har öppnat den. Om ni hade rätt eller inte. Oh my god, jag glömde helt av det. Jag tänkte, vad är det för något? Okej, har ni gissat? En bergkristallspets. Alltså. Hur? Åh, oh, den har regnbågar. Den är jättefin. Wow. Ser ni hur stor den är? Wow, vad fin! Wow, alltså ni vet ju hur stor vår kristallautomat är. Den är typ hälften. Oh my god! Den är jättefin! Okej, kan ni gissa vad detta är? Detta är något som vi aldrig haft. En helt ny produkt är detta. Så det kanske är svårt att missa. Oh my god. Men ni kanske ser att det är en bok. En journal. Och så är det en rosenkvartspenna till. Så fin. Wow. Isak kommer bli så glad. Ser som en rökkvarts. Nu får jag fokus på den. Den var jättefin. Wow. Lägger vi den där. Och så har vi två grejer kvar. Sista. Åh, vad tror ni det är? Jag tror nästan det är armband. För jag för mig att det var det vi köpte. Men vi får se. Åh. Oj, vad fint. Just det var bergkristallarmband. Wow, de är jättefina. Så nu har vi inne citrin, rosenkvarts, ametist och bergkristallarmband. Jag kan inte ens bestämma vilken som är finast. För jag tycker de här är så fina. Kolla vad fint. Vi fick in journals. Armband i citrin, rosenkvarts, ametist, bergkristall. Salvia som många har frågat efter. Och den här. Alltså hur cool är inte den? Soppa. En asiatisk linssoppa. Kolla här. Oj.
Och så bröd och så vill man sån här minimuffins. Gud vad gott. Lite. Jag vill se. Wow. De är jättefina. Ja, det var jättefint. Okej, okay, armbanden. De var jättefina i färgerna. Färgerna. Jättefina färger, kolla, du ser ju. Ja. Ser du vad som står i mitten? Oh my god. Den är skitstor. Är den till mig eller vadå? Happy birthday to... Oh my god. Ser du hur stor den är? Det var allt för den här videon. Jag hoppas ni gillade den. Glöm inte att lämna en like och prenumerera på vår kanal. Så ses vi i nästa video. Bye!